Jag har inte testat Dermapen innan, men jag har gjort enklare ansiktsbehandlingar på skönhetssalong har jag. Men ingen som är verkligen så här djupgörande, utan bara något ytligt. Mitt namn är Frida Nyberg och jag bor här i Göteborg och jobbar som medierådgivare. Min hy idag är ganska bra, men jag kan känna att den är lite ostram på vissa ställen. Speciellt runt kinderna och linjerna som går runt där. Så där jag gärna vill ta lite tajtare hud på. Att göra dermapenbehandlingen här, jag tycker upplevelsen var jättebra. Alla sköterskor är supertrevliga och får en att känna sig bekväm. Och under tiden, alltså man känner att det är små nålstick, men det gör absolut inte ont. Och jag tycker nästan på kinderna var det nästan liksom, alltså det var nästan skönt. Huden efteråt nu känns redan stram och sen som ett solbränt ansikte, skulle jag vilja förklara det som. Tack så jättemycket till Nordic Hair för en fantastisk upplevelse och behandling. Jag skulle rekommendera dem starkt till alla.